Tjena, Johanna här. Jag tänkte idag prata om det här med författarsamtal och att gå och lyssna på författare som du har läst en bok av. I vår, så likt tidigare år, så kommer jag såklart att gå och lyssna på en hel drös med författare. Och jag tänkte prata om tre av de författarsamtal som jag ser mest fram emot i vår och de böcker som de författarna är aktuella med. Men jag tänkte också att vi skulle ha en diskussion om det här med att gå och lyssna på en författare som du har läst en bok av. För under tiden som jag har bokbloggat så har det kommit fram att alla inte faktiskt vill veta någonting om författaren bakom verket, hur författaren har tänkt när hen har skrivit boken, eller helt enkelt bara vill inte träffa författaren utan vill att läsupplevelsen ska stå för sig själv. Personligen så är jag ett stort fan av författarsamtal. Det händer fler än en gång per säsong att jag går och lyssnar på en författare som jag inte har läst boken av. Men jag kan ofta ha hört någonting om boken eller författaren och därför går jag och lyssnar. Men efter att jag har varit på ett sånt författarsamtal så blir jag jättesugen på att läsa boken. Så för mig är det ett väldigt bra sätt att få tips på böcker som jag kanske inte skulle ha läst annars. Eller böcker som jag har hört talas om och tänkt att nej, det där är inget för mig, men det är ju ändå en känd författare, så jag går och lyssnar. Och sen så går jag dit, lyssnar och blir helt så här fixerad eller helt uppfylld av det samtal som jag precis har hört, och också väldigt sugen på boken. Och så när jag läst boken, och ibland så har jag gillat det och ibland har jag inte, men för mig så ger det jättemycket att gå och lyssna på en författare. Så ni får hemskt gärna i kommentarsfältet nedanför skriva om era tankar kring författarsamtal. Är det något ni brukar gå på, ja eller nej? Och ni får hemskt gärna tipsa om ett författarsamtal som ni har tyckt varit bra. Jag bor ju i Stockholm, vilket gör att utbudet för författarsamtal är väldigt stort. Vi har dels Kulturhuset Stadsteatern som har internationell författarscen som i år fyller 20 år. Men vi har också ett gäng boklådor och bibliotek som ordnar författarträffar både med svenska och internationella författare. Så i den här stan så råder det ingen brist på möjligheten att träffa författare. Dessutom är väldigt många förlag stationerade i Stockholm. Och jag har förmånen att få gå på väldigt mycket pressrelaterade aktiviteter där författare berättar om kommande böcker och sådär. Så jag är väldigt lyckligt lottad. Och jag vet att det inte ser ut så för alla. Så därför passar jag också på att tipsa om två stycken podcast som jag tycker är väldigt bra just med författarsamtal. Den ena är på svenska och det är Författarscenen, som är just Kulturhuset Stadsteaterns internationell författarscen i poddform. Och där finns det massor med författarsamtal inspelade, både väldigt nyligen men också sådana som har spelats in för länge sedan. Så det är en skatt, och jag kommer länka en länk till podden nedan så att ni kan gå in och lyssna. Och den andra är New York Public Library och deras författarscen, som är väldigt lik författarscenen och är då biblioteket i New York som har en scen där det kommer världskända författare. Och jag har flera avsnitt där som tillhör mina absoluta favoriter. Nu senast så lyssnade jag på en författare vars bok heter An American Marriage. Och den är jag väldigt, väldigt sugen på, och jag hoppas så att ett svenskt förlag köper in den. Och jag skulle göra annat, men började lyssna på samtalet och det resulterade i att jag var tvungen att parkera mig i soffan och sitta där och lyssna till slut. Det var fantastiskt. Så det är tips för er som kanske inte bor i närheten av ett större utbud med författarsamtal och som gillar det. Men då till de tre böckerna som jag tänkte prata om som har med författarsamtal att göra. Och det är de här tre. Det är The Essex Serpent av Sarah Perry, som på svenska heter Ormen i Essex. Och hon kommer hit i mars.
och ska prata med Johanna Koljonen på Kulturhuset Stadsteatern. Och den här boken har jag nog viftat med förut. Historisk roman, en ung änka som beger sig från London till höglandet någonstans. Eller Essex, ligger väl högre upp i England i alla fall. Där hon börjar utforska detta sjöodjur. Och jag har börjat att läsa men inte kommit så långt. Men det går fort trots att den är så tjock och liksom tar sig fram. Så den borde jag hinna läsa innan hon kommer hit. Dessutom så ja, jag gjorde ett litet hysteriskt så här, på planet hem från Edinburgh där jag var för bara någon vecka sedan, när jag fick en inbjudan från förlaget att komma och träffa Sarah Perry på en sån intim träff. Och det, ja, min syster undrar vem som hade dött eller vad som hade hänt, för att jag blev så himla entusiastisk. Så tack Norwegian för det wifi-utbudet på planet som möjliggjorde att det mejlet kunde fås i luften mellan Storbritannien och Sverige. Nästa bok är Separationen av Katie Kitamura. Kitamura säger vi att det uttalas. Den här är en amerikansk bok som handlar om en separation, som titeln tyder på. Där ett ungt par har separerat, vilket de har bestämt sig för efter att han har varit otrogen, det är ett heterosexuellt par. Men efter ett halvår in i separationen så försvinner han mystiskt i Grekland, och hon får ett telefonsamtal från hans mamma som undrar om hon vet vart han är, och då visar det sig att de har inte berättat för någon att de har separerat, och hon måste då åka till Grekland och ta reda på vad som har hänt. Katie kommer hit i april och ska prata med Agnes Lidbeck. Också på Kulturhuset Stadsteatern. Och det här omslaget tycker jag är superfint. Precis som The Essex Serpent. Och även den tredje boken som är Alla floder flyter från mot havet. Förlåt, av Dorit Rabian. Och den här handlar om ett par där en av dem är jude och en av dem är muslim, och de träffas i New York och blir kära, och sen så ska de åka tillbaka, och då inser de ju att de är på varsin sida av denna konflikt som är i Israel / Palestina, och hur ska de då överbrygga det nu när de är kära och allt. Och Dorit ska prata med Judith Kiros på Stadshuset, inte säga Kulturhuset, Stadsteatern. Och de ska nog prata i mars. Jag tror att den och The Essex Serpent är relativt nära i tid. Länkar till författarsamtalen och där ni kan köpa biljetter, om det finns några kvar, lämnar jag nedan. Det är de tre böcker som jag planerar att läsa för att sen gå och lyssna på författarna. Och som sagt, lämna hemskt gärna en kommentar med tips på författarsamtal som ni har gillat. Eller berätta om ett författarsamtal som ni ska gå på i vår. Det var allting för idag. Nu så ska jag gå och läsa. Och ni får ha det så bra. Hejdå!